Andreas Jonsson som var med bra där också. Ligger på tredje platsen just nu i sin Saab 900. Gunnarsson ifrån Downlake till ett kut och försöker bryta spåret borta ifrån sjätte sidan. Lyckas med det mer eller mindre omöjliga. Och då får vi se, för det verkar som Gunnarsson har fått upp tempo ganska ordentligt tillbaka från sin femte position och man kan vara med och utmana då. Det är inte riktigt 100%. Så har vi då Kalle Morelli från Hofors som ligger bakom nere på andra platsen. Jagas utav startnummer 77, Andreas Jonsson från Sundsvall. Arvidsson har nu närmat sig dem framför, men inte kunnat avancera. Nej, så mycket han inte då. Mycket fara med sjöturen, lite startklar, kommer omkring. Samtidigt som kampen och första andra sidplatsen är stenhård genom målgården när det är med greppen första platsen. Före Morell som ligger på en andra plats. Man kommer att försöka vicka in det mot insidan där borta. Han missar lite ingången där borta. Fortfarande så är det Olsson som har greppet på första platsen. Morell ligger och jagar på nu stenhårt. Försöker byta spåret in mot hårhålet där borta. Ytterspåret genom hålet. Det är väldigt, väldigt svårt. In mot målbörjan där nere, de ligger på ett pärlband, ingen utav dem vill ge sig. Morell tappar insidan där nere. Kom igen nu! Det är Jonas Olsson som tar hand om första platsen. Det är andra platsen. Det är Kalle Morell, platsen till Oskar